Thank you, monsieur. Ja, nu är man här i sol och bad och säger varmt välkomna till årets första Q&A. Det har ju hänt rätt mycket de senaste månaderna. Det kan man lugnt säga, med allt ifrån husköp till assistenter till liksom utomlandsresor till nya planer. Och jag tänker att ni ska få svar på lite av de här sakerna idag. Och jag får börja med liksom att vi måste hitta en liten skön comfort zone, så vi ska typ möblera om lite. För er som är nya här på kanalen, jag befinner mig i Dubai för en fat camp resa och det är fullt med träning, sol, bad och skapa bästa möjliga videosarna här i Dubai till er. Det är så jävla roligt att faktiskt ni följer med på den här resan. Och ifall ni är nya får ni jättegärna klicka like och prenumerera på den här videon ifall ni inte gör det. Så tänker jag att vi gör en liten Q&A-vlogg istället för en tråkig platt så här, sitt-video typ i ett rum. Så får ni följa med lite när vi chillar helt enkelt under dans. Så ska jag svara på era frågor nu. Så en fråga jävligt många av er har att skicka till mig på alla plattformar, skriver under videos, det är ju: hur försörjer du dig? Ja, jag är youtuber, jag är lite små tiktoker, men framförallt youtuber. Jag gör youtube, jag gör videos, jag håller på med sociala medier på alla mina plattformar. Jag jobbar väl efter ett koncept som jag vill skapa min vardag den jag vill ha. Så att jag jobbar efter det jag vill. Vissa jobbar kanske för att jobba, men jag anpassar min vardag till hur jag vill ha den. Det jag vill ha, det är sol och bad. Okej, men vad för jobb kan jag ha som jag kan ha sol och bada? Då får man tänka till lite. Vad har jag hittat för intressen? Jag älskar att filma, jag älskar att skapa videos. Okej, vart kan jag lägga ut och tjäna pengar? YouTube, mina plattformar. Så att det är det helt enkelt jag gör. Jag håller på med sociala medier och gör det rätt smart. Som sagt, jag vet folk som har 5 gånger mer följare än mig på alla plattformar men inte tjänar en krona på det. Så att det gäller kanske att göra det smart. Och är ni nyfikna mer på hur ni kan göra det, så kan jag jättegärna berätta mer om det i en annan video. Men där har ni faktiskt svar på första frågan. Hur försörjer jag mig? Alltså, klockan är ju nu, efter vi har glassat på lite, klockan är 2. Jag har tänkt att typ fasta lite idag. Inte för att det är någon ramadanfasta med mig, utan mer periodisk fasta lite. Men jag knäckte faktiskt en banan innan. Men vi beställde i alla fall till fröken Assistant Little Food. Och vi ska se vad det ens blev för någonting. Jag klickade in några kycklinggrejer. Det funkar faktiskt bra med deras drive... vad heter det? Så här när man beställer hem. Typ Foodora. Ja, typ Foodora. De har en app jag rekommenderar, Karim, för det som vill beställa grejer liksom. Jävlar, alltså det sjukaste är det här. Jag har så mycket flugor i mina sår, för jag har gått i klackar i flera dagar. Och det är liksom sår från klackarna och flugorna kommer in i mina sår hela tiden. Oj, den här ser ju faktiskt svinbra ut. En kycklingburgare. Den här ser faktiskt också rätt mycket ut. Kyckenmacka. Som skaplig definitivt också. Här har vi faktiskt, en sån här ska jag faktiskt ha, en sån här kyckling. Den här blir lite lunch break för mig. Det blir lite så här mukbang frågor också. Och nästa fråga är ju då: är du golddigger på riktigt? Och det är så här, den här frågan börjar ju cirkulera lite runt omkring mig. Att allt folk tror är att jag är ute efter typ andras pengar. Och mitt svar på det här är: ja, det vill säga att jag vill liksom träffa någon som har en jävligt stadig ekonomi. Jag har en livsstil jag vill leva. Och det handlar inte om att han behöver vara där ekonomiskt nu och ha 1 miljon, men jag vill ha en driven kille. Och när jag säger att jag liksom har en kille som är tät, det är ju inte själva pengarna i sig. För mig är det den sexiga egenskapen att han har gjort någonting. Jag vill inte ha en kille som har ärvt pengar. Jag vill ha en kille som har byggt upp någonting, gjort någonting. Så det är mer slutmålet att han, där han är, det var han har offrat för att nå dit. Kanske till den ekonomiska friheten han har. Men om jag vill leva en livsstil där jag kan vara utomlands varje månad, ja, jag måste ha en kille som kan matcha det eller vill dit och jobbar varje dag hårt för det. Så att, ja, jag är jättestolt golddigger i form av golddigger, hitta en kille som är villig att jobba för någonting, vill eftersträva någonting. Och det är typ mitt svar på den frågan. Men då fortsätt vara mera bams, ni som inte vill ha en kille då, som har liksom jävligt bra plånbok. You do you and I do me. Så du vill inte bli ihop med rörmokaren?
Jo, om han nu ville expandera och ha rörmokeri med typ 10 olika platser över hela Sverige. Så länge han vill bli bäst på det han gör, då kan jag definitivt ha rörmokeri. Jag har sagt så här, jag kan ha en kille som plockar blommor. Så länge han vill bli bäst på att plocka blommor och en dag kanske expandera och skicka blommor över hela världen. Så att det är viktigt att vilja bli bäst på någonting. Jag vill bli bäst på det jag gör. Har inte en kille som också vill det? Game over. Game over. Vad vill du? En rörmokare. Eller en kryptomiljonär. Jag älskar ju sol och bad. Jag är på så jävla bra plats just nu. Jag är så, alltså, otroligt ändå tacksam för att kunna ha det så här. Det är, ja, hjärta er faktiskt. Jag är jätteglad att ni får follow on this also. Ja, det är väldigt många som också undrar om mitt datingliv. För jag pratar ju väldigt mycket om liksom killar, ragg och även visar upp lite. Och då har jag fått frågan, dejtar du någon i Sverige? Och nej, alltså jag har faktiskt ingen aktuell i Sverige. Jag har väl ingen ragg i Sverige som är aktuellt? Jo, Fredde Grädde! Åh helvete, ja, jag glömde. Jag har ju fan dejtat en kille hela månaden innan jag åkte. Jag glömde bort honom, men han är riktigt stadig. Han är så här, vad kallar man det, typ investor? Ja, han är typ så här banking investor någonting. Han är nu i Sverige för att han är från egentligen USA. Flyttade till Schweiz med sin familj då när han var 13. Så att hans familj är också någon så här familjebanking, trading grej eller vad de gör. Med kontor i Schweiz och USA. Och sen så lärde vi känna varandra i Sverige för han är här och lägger till ett extra år så här någon mastergrej på Handelshögskolan. Jag har inte gett koll vad det heter, de mastergrejerna. Som sagt, jag slutade gå i skolan när jag var 14, så jag har inte gett koll på skolan. Men det låter väldigt svinhäftigt det han gör. Och han, om någon, har det riktigt bra ställt. Alltså, 3 första dejterna bara med han. Det var först en middag på Operabaren. Sen var det en middag på AG. Och sen var det middag på Prinsen. Och då snökade vi 3-rätters middag. Jag tog in förrätter, huvudrätter, efterrätter. Och han bara drog kortet. Schmack, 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 schmack. Så där fick han typ stå på våra dejter. Och det är det jag vill ha. Och pappa liksom, ni såg ju när han tog över min Tinder. Att killarna som jag träffar, allt pappa vill ju att de ska ha liksom en unlimited mastercard att ge mig. Så att Fredde Grädde lever ändå upp lite till de kriterierna, det får jag faktiskt säga. Fredde Grädde är då ett smeknamn, för han påminner om Fredde Solsidan. Och ja, det är väl så det ser ut hemma. Så får vi se hur det blir. Vi har försökt bli en del liksom när jag är här nu. Men jag har ju blivit kär i en ny kille här som ni vet. Alltså dödskär. Så att jag vill ju fortsätta träffa han, men han åkte precis hem så det suger ju. Men det är lite så mitt kärleksliv ser ut nu. Jag är kär i en kille här, så har en jag träffar hemma. Ja, det är typ där jag är. The dating life. Det här brukar ju vara typ så här skvallrubrik att folk inte vill att ska komma ut, men ja, med mig får ni rakt pang på rödbetan veta allt. Det finns inga skvall i tidningen. De kan ta mina citat från mina videos utan att behöva gräva bakom kulisserna. Här har ni Rising from the dead. Jag har faktiskt fått lite färg, det är inte lite brun. Jo, jag har fått färg. Typ lite så här röd, va? Och jag vill bara tillägga, det här är inte mitt fett i håret. Jag har nyduschat hår så ni inte tror att jag är som andra vissa influencers som man får undra om de har tvättat hår eller om det är fettet. Då kan vi ta nästa fråga. Som ni vet, I'm here at the fat camp. Och då har jag faktiskt fått några frågor på Instagram. Hur många kilon har du gått ner på din hälsoresa? Och sist jag vägde mig, då var det 4,8 kilo totalt. Det är väl utspritt på 5-6 veckor blir det ungefär. Så det är där jag ligger just nu och hoppas kunna köra på x antal kilon till. Som sagt, jag vill inte bara målbilda mig på det här med kilo och vikt utan äta riktigt vast i liksom rätt mängder. Och inte utesluta allt. För kanske det var lite mer att tänka så här, jag ska inte äta en enda dålig grej. Ja, men nej, jag kör en liten kompensation. Men jag vet så här, jag vill ha en skön lunch, kanske ta en pommes frites till. Ja, men då kanske jag hoppar en frukost. Jag rekommenderar ingen att hoppa måltider om det är så. Men för mig funkar det sättet bäst. För det är inte heller jätteviktigt ibland att käka frukost för mig. Så att det har funkat bra för mig. Det här är ju då livlinan på riktigt. Alltså powerbanken.
Hade inte gått en dag för mig annars. Men frågan är om vi ska ta... Vi går och käkar först. Ja. Och så drar vi, för det börjar faktiskt kurra lite i min mage nu. Så att nu kör vi. Det här är så jävla roligt. Alltså alla här... Alla bara... Gud, du har så snygg väska. Vart har du köpt den? Alla så här oljekäschar och alla brudar var frågan. Jag bara... Oh, bro, it's from Marbella, 200 crowns on the beach. Så att, ja. Det räcker med det. Alltså det är ändå rätt sjukt hur liten då typ folk det är på det här hotellet. För nu är det typ bästa månaden i Dubai. Jag har typ aldrig sett någon här. Nej, vi blir ostörda vid poolen, jag är ostörd i gymmet. Men alltid dock när jag ska ner recensionen och klaga. Mm. Då är det folk i kö varenda gång. Ja, för det är väl andra som är som dig som bara klaga. Då tror du folk håller samma nivå som mig i klagandet? Åh, möjligt. Ja. Kanske Karen. Jag tror också att ingen kan... Keep up with that work. Man måste alltid bara hitta någonting att klaga på. Varför kan du inte bara leva livet och njuta lite? Ja men alltså, jag hittar det hittar inte. Det bara kommer serverat liksom skit på mitt silverfat. Så att, nej, för jag hade aldrig klagat på något av de här grejerna. Jo men man hade ju inte velat ha typ en varm minibar typ. Det vill man ju inte. Nej, men då kanske inte jag hade lagt någonting i minibaren bara. Nu ska jag fan passa på att hämta ut pengar till den här gnällspiken också. Men, jag har ju lovat han där nere taxi gratis. Ja, han har kört oss gratis. Vi har ju kritat en taxi. Ja, jag kritade taxi. Det är helt sinnet. Ja, han får vara schysst. Men, jag kämpade med bluetoothen också. Jag bara, kan ni put bluetooth? Vi ska gå runt här. Oh my god, hallå, han var ju tvungen att åka med hela vägen. Ja, för att jag frågade direkt när vi skulle åka. Jag bara, jag har bluetooth. Han bara, I know. Sen då fick han ropa på sin kille. Och vi var tvungna att åka, men det tar ju tid att sätta igång den. Så han fick åka med en annan kille i våran bil för att han skulle försöka få igång bluetooth. Och till slut efter 10 minuter, då förstår de att det inte gick. Så då satt han killen som åkte med på sin mobil bluetooth. Så fick jag slå in mina låtar på hans mobil. Alltså fatta vad jobbig hon är! Stackars, jag blev extra anställd för att åka med för att jag skulle ha mina låtar. Sugar mommy. مرحبا بكم في البنك التجاري للدولة. Welcome to CBI Bank. Alltså det där var typ det skummaste hittills. Jag kommer till maskinen och så tänker jag bara så här, ja, det här är första gången man inte behöver svettas när man stoppar in sitt kort utomlands i en automat. Vi är ju i Dubai, det här kan inte gå fel. Stoppar in det, har skrivit in det jag ska ta ut och så bara kommer mitt kort ut, men det kommer inga pengar. Jag bara, vad fan är det här? Testar igen. Nej, så kolla, har det dragits banktransaktioner på min bank då? Nej, så testade jag maskinen bredvid, men då fick vi faktiskt ut det vi skulle för den här tjatiga taxichauffören som vill ha betalt för sin körning. Hur kan man vilja ha betalt för jobb? Det är helt orimligt. Så att vi har en liten meny här, den var typ, det är ju Ramadan här och då ser en liten meny ut så här. Det är typ lite olika grejer, så här paket, och de hade ju typ något dunderpriser. Jag vet inte om de har typ sänkt priserna för att det är Ramadan, men det här är då alltså en måltid för typ 70 spänn och 70-80 spänn. Det här är ju som taget, det här är alla vitt. Okej, så vår mat har kommit. Det här såg faktiskt riktigt trevligt ut, måste jag säga. Ja. Hon tog en kyckling, jag tog en liten kyckling biryani ris. Mm. Så jag kan ju passa på att svara då på nästa fråga. Vissa var nyfikna på efter badkarsvideon. Är super på riktigt din assistent? Och vi har ju faktiskt börjat jobba tillsammans för... vad har vi nu? 2 veckor blir det typ. Ja, typ. Ja, 2 veckor. Så att vi knegar faktiskt på tillsammans ordentligt nu. Där vi samspelar och försöker make the money go around, så att säga. Och det fungerar så bra. Vi har liksom landat på en skittrevlig första plats i Dubai. Så vi kan nog inte riktigt klaga på vår arbetsmiljö heller. Och vi gillar sol båda två. Så vi trivs rätt bra i det och fortsätter gärna så. Så att, ja, det stämmer. Vi jobbar tillsammans och det är svinkul. Sen ska man vara noggrann nog med vem man jobbar tillsammans med. Som jag har vissa vänner jag aldrig hade kunnat jobba med, för de var jättesvårt med kommunikation och kommunicera. Och då, det hade aldrig gått. Så att, har du någon som du lätt kan kommunicera med, är villig att båda två ge och ta och bättra sig, då är det nog väldigt roligt och lätt att kunna vilja jobba med den personen. Men har du inte de faktorerna, då skulle jag säga jobba aldrig med familj, vänner eller släkt. Så att
Nu hoppas jag har ett bra svar på den frågan. Där, nu är man faktiskt mätt och belåten. Det är helt sjukt. Jag tror de har lite så här extra ramadanpriser och sånt till och med. Så det är typ alltså billigare än vad det har varit innan nu. Vi har varit ute och ätit. Sen är det, beror det självklart på vart det går. Jag tror inte det kanske är ramadanpriser om det är typ inne i Hukka där vi åt första dagen typ. Då gick det liksom på så här 8 lök liksom. Där är det svårt att se att de skickar ner priserna. Men kanske ute lite här i orten, om man kan kalla det så. Vi kör nästa fråga på en gång, tänker jag. Och det är, har du några komplex? Jag kan säga så här, jag har inte haft komplex i hela mitt liv tills min nya livskärlek som jag träffade här kommenterade en grej. Alltså jag skämtar inte, jag har inte haft problem med någonting. Jag har varit här uppe i hela mitt liv. Och så droppar han, liksom när vi sitter och badar. Bara, what happened there? Jag bara, where? Han bara pekar ner. Då pekar han på mitt R från Robinson. När jag gled på glidbanan, spräckte upp hela mitt knä. Och Robinson blev till sös. Och jag fick opereras på plats. Så jag har komplex nu, hörni. Alltså, jag kommer börja sminka över det där R:et på riktigt. När jag ska ha kort. Eller typ om jag ska ut och ragga. För att jag har fått komplex. Det har jag att tacka min livskärlek för. Livskärlek ska vara så här: allt du gör, du är perfekt. Du behöver inte tänka någonting. Men det han har gett mig är motsatt. Nej, men nu fan, vad fan har fan att min pojkvän inte är kvar här. Då hade jag bett han hyra en Ferrari till mig. Men sånt i livet. Man får inte alltid som man vill. Jo, men han får ju det. Jag pekar och tar vad jag vill. Sluta! Jag pekar på vilken liksom vad jag vill ha. Alltså jag fick ligga så här dagdrömmer om honom. Nej. Jo, jag dagdrömmer. Men jag dagdrömmer jättemycket om han. Så här, bara jag så här blundar så ser jag han. Han skickar ju idag när han åkte så här första klass hem. Och jag är bara så här, really, utan mig. Alltså det känns lite konstigt för han att lämna mig. Det är väldigt många som är nyfikna på framtiden. Och mina liksom lite framtidsplaner nu är att vi kommer pumpa ut massa vloggar. Och framförallt ha en liten annan inriktning. Det kommer bli väldigt mycket resande framöver. Väldigt mycket utomlandsvloggar. Ni verkar ju uppskatta det, för det var många som skrev till mig innan jag åkte nu till Dubai. Längtat till dina Dubai-vloggar. Så det är skitkul att ni faktiskt vill hänga med på dem. Sen kommer jag även vid sidan försöka bygga upp något, jag kallar det sidobolag, men när allting är klart då kommer jag verkligen gå offentligt och ni kommer följa med liksom på den lite behind the scenes också, men jag kommer inte säga någonting förrän det är klart. Så jag ska säga 2 lite bolag vid sidan, pumpa ut en jävla massa vloggar, väldigt lite mer annorlunda typ av content. Jag vill ju helt enkelt ärliga med er, jag vill rena mitt varumärke lite, om man kan kalla det så, i form av inte för att jag var inblandad, det är skit så där innan, men jag vill ha lite mer reklamvänligt, och det är det jag kommer fokusera på. Så att det är planerna framöver. Kör på som aldrig förr, och det är svinroligt att ni är med. Så att nu ska vi ta oss hem på något sätt. Nu måste jag fokusera här. Så att nu, ciao! Så nu ska vi faktiskt plocka på oss lite snacks. Vi har en sån här liten butik här bredvid där vi bor. För imorgon ska vi göra en liten utflykt som också kommer komma ut på kanalen. En väldigt speciell utflykt. Men jag vet inte vad man är liksom lite sugen på. Vad är du sugen på? Oh, de har så nice kryddor inne i såna här affärerna faktiskt. Mycket så här indiskt. Alltså jag gillar ju indisk mat, så det här är typ en guldgruva för mig. Nej, det känns mer reklam med burkmat. Den här körde jag dock i Thailand när jag var där första gången, jag är liten. Vi var så här livrädda för att bli matförgiftade, så vi hade med oss ravioli-burkar för att äta på stränderna i Thailand som lunch och sånt. Det var inte sista gången jag lärt mig att det behövs inte allihopa om ni vill i Thailand. Ni behöver inte ta med burkmat eller konservburkmat. Nu ska vi se, vi passar på att ta en till fråga här. Och jag vet ju att det är väldigt många som faktiskt är nyfikna. När får jag och Dickie Dodge nycklarna till nya huset? Men det är någonting faktiskt jag kommer spara till en annan video. Det blir lite så här slutspurtspänning. För jag tänker att jag ska göra en helt enskild video om det. Där vi kommer snacka lite mera när jag är tillbaka till Svealand. Vilket jag inte vet exakt när det är, så jag vågar inte lova exakt när det kommer den videon. Så ifall ni diggade det här konceptet, kommentera jättegärna. Och klicka jättegärna like och prenumerera ifall ni inte gör det. Och jag ser att det är några av er som faktiskt inte prenumererar som kollar. Så gör det, det betyder jättemycket för mig.
Och det gör min dag ifall du som nytittare prenumererar. Så jag vill bara säga tusen tack ifall ni har tagit er hela vägen hit. Och så hoppas att vi ses i nästa video när vi ses. Ciao!